Ja, vi är nu på käppenstoppningen här och det är föräldraklassen som värmer upp. På minigården i Hedekas. Nu är de helt slut redan efter uppvärmningen, tror jag. Den protesterar, den hästen där. Och där går första starten. Det är knappt man hänger med kameran här. Där var det går. Ja, där var det. Ja! Sobar ut lite. Ja, där kom ett team chasing gäng där. Ja. Ska vi se då? Ja. Ja. Med hot om att få gå hem så satte hon fart. Och där gick hon över muren. Nu går snart nästa start här. Ja, där gick den. Japp, och där. Oh, men det här går fort. Det kommer nästa start. Där gick starten. Ska vi se, räknar de galoppstegen där när det var kort emellan hindren? Och det gick hon över muren. Ja! Ska vi se, nu är det någons mormor. Det gick starten. Hej mormor, skriker det publiken. Och det är nu är det bara två hinder kvar, mormor. Du orkar det sista. Nu ser det ut som det var en hjärtinfarkt på gång också. Se, har vi en start till här alldeles strax. Oh,
Nej, gick hon. Oj, oj, oj. Det här går fort. Det här går undan. Här går det undan. Om hon inte river. Oj, där var hon. Tapp bort den här så ligger hon på placering. Helt klart. Det här är näst sista hindret. Och där gick hon över muren. Ja! Oj, nu ramlar taket in. Där gick den starten. Nej, nu sprang hon fel. Ja. Där hoppar hon över det hindret. Vänta lite nu, hon hänger bredvid hästen. Och då var föräldraklassen över.